Oj då. Startade jag lite innan här. Men shit, det var lite blött. Men jag tänkte att jag skulle göra en video här eftersom att jag inte gjort nu. Och det har hänt väldigt mycket grejer som är väldigt intressant. Nej. Ja, vad ska vi börja? Igår pressade vi fick lite pengar in. Nej, va? Stress. Bra, så. Fan, nu tamp mitt öra. Nej, ingenting. Jävla öra jag har. Skitsamma, jag orkar inte med det nu. Och idag? Ja, många av er vet nog via Facebook och sånt. Ruggigt kallt. Att jag sköt mig. Det behöver vi väl typ alla veta. Nej, men det är bra att veta bara. Och jag blev bumpad idag med min kille. Känns väldigt skönt efter 1 år och 8 månader. Förlovade också. Förlovade i 1 år och kanske 2 månader eller något sånt där tror jag det var. Men i alla fall. Jag fick reda på det när jag kom hem till honom. För jag bad mamma köra mig dit eftersom att jag satt i stan och grät. Ja. Så när jag kommer dit då så pratar vi om allting. Och han säger att han inte kan säga det. Och jag bara, men säg det bara, så vad är det liksom? Du kan ju inte bara sitta och hålla käften, tänkte jag. Han berättar då att han har haft känslor för en tjej i 2 månader under vårt förhållande. Och inte sagt ett jävla skit. Och i måndags pratade han om någon då som liksom bla bla bla, något sånt där konstigt. Jag har inte lust att upprepa alla detaljer. Men ja, och nu då när jag har suttit och luskat en stund. Så var det henne han pratade om. Roligt nog. Roligt, roligt. Och ja, eftersom att jag typ är forever alone nu så bjöd en kompis faktiskt med mig till pubben för första gången. Okej, det låter jätteskumt, men det är första gången. Jag tänkte egentligen att jag skulle vänta tills min kille var 18 så vi kunde gå tillsammans, men blev jag inte så? Nej. Och jag vill inte ha kvar min hårfärg som jag hade, det här gula på sidorna och rosa rakt över så. Eftersom att jag gjorde det för honom, för att visa mig snygg för honom. Så nu färgade jag det dark chili chocolate heter den, men det ser mer svart ut faktiskt just nu. Men det blir väl brunt snart, antar jag. I alla fall. Så nu vid min dator hela, jag vibrerar. nu vid 19:10 går min buss. Ska jag in och gå för första gången. Så. Och jag vill egentligen bara tacka alla för att ni finns och stöttar mig. Och speciellt mamma. Hade jag inte haft mamma så hade mitt liv varit... Jag hade stått på tågrälsen och väntat på ödet. Att ödets tåg hade gått och krossat mig. Men jag har min underbara mamma. Som jag tog kontakt med istället. Och nu sitter jag här. Även att jag sköt mig, men jag är ändå lycklig och glad. Och jag försöker egentligen bara se att det var inte menat att han och jag skulle vara tillsammans helt enkelt. Det är inget jag kan tvinga honom att stanna hos mig bara för att jag älskar honom så mycket och ville dela mitt liv med honom. Vill inte han så vill han inte. Det är inget jag kan göra åt saken egentligen. Men som sagt, i alla fall. Gud, jag ska gråta här. Ja, men det var väl det enda jag ville egentligen berätta. Och tack för att ni följer mig. Min snackis. Som jag kallar det. Jag hoppas på att jag kanske kan göra en gladare video. Imorgon eller någonting. Men just nu är jag helt... Jag ser inget
bra i livet just nu. Jo, förutom att jag ska på puben med en kompis då, som jag inte helt känner. Men han verkar snäll och allting. Så jag får väl ta och äta lite och göra mig i ordning så jag kan dra till bussen sen. Åka in och ha kul. Och ignorera smärtan helt enkelt. Hoppas inte det blir något fyllecell för mig bara. Nej, men det blir det inte. Jag ska ta det lugnt faktiskt. Både för min skull och mammas skull. Älskar er. Rainbow.